Och jag vill speciellt då, apropå feedback, säga vem det var som gav mig den självkänslan att jag vågade ge mig ut på det fast jag inte hade någon bakgrund, inga nätverk. Nej. Min arbetskamrat där i den där gruppen, han sa till mig så här: vet du, sa han, du är så exekutiv, du borde vara vd någonstans. Mm. Och i min värld, ingen hade någonsin kallat mig för exekutiv. Möjligtvis hade de sagt att jag var duktig och effektiv och ja, duktig flicka, sådär. Ja. Och att du borde vara vd någonstans. Jag hade aldrig tänkt på mig i den rollen. Mm. Men när han sa det till mig så, alltså, så min självkänsla växte och det gjorde att jag vågade mig ut i näringslivet. Vilket jag gjorde sen och hoppade av utrikesdepartementet. Och blev vd för en tankesmedja kring de här typen av företag, tjänstekunskapsföretag. Mm. Så ett ord från någon kan betyda att hela ens liv kan förändras. Vad otroligt viktigt det är. Ja. Det är just de där, och det är därför det är så viktigt att komma ihåg att ge varandra feedback. Jag har ett eget exempel som satte sådana fantastiskt fina spår i mig och som verkligen har triggat min utveckling. Ja. I mitt första jobb så jobbade jag tillsammans med en kvinna som heter Lotta, som är en god vän än idag. Mm. Hon lärde mig allting, jag var precis nyexad och hon lärde mig att köra löner på det företaget. Mm. Och jag var där i ett par år och sen så gjorde vi ett arbete där vi byggde upp vårt eget personliga varumärke. Och då gav alla kollegor feedback till att då ta fram, man fick som en tagline om hur man var. Och det byggde då på input från vad kollegorna hade sagt. Mm. Och sen så bakade de ihop det här då till en sammanfattning om hur man är, som, vad man har för personligt varumärke. Mm. Och hon använde en formulering som, där det stod att Sandra, det här låter jätteupplåst. Nej, vad inte det för det. Men det, då skrev hon att Sandra är en stjärna på uppgång. Ja. Och det här var ju alltså 2009. Ja, och nu är du en stjärna på riktigt. Du är där. Nej, men det är häftigt för den, liksom, den har alltid funnits med mig. Att hon såg någon potential och det gav ju mig jättemycket kraft. Och har ju varit ett bränsle för mig. Det har varit otroligt viktigt. Och det där brukar vi skoja om liksom än idag. Men tänk vad det sätter sig. Mm. Och just det här, jag vet inte om du har sagt det till henne, vad det har betytt för dig någon gång. Har du gjort det? Jag har gjort det. Jag visste inte först att det var hon som hade, för man fick inte veta vem som hade sagt vad. Men hon berättade det sen att det var jag som skrev det. Ja. Så hon vet verkligen hur. För de personerna glömmer man aldrig. Så den här personen, nu är han dålig, sjuk. Mm. Men jag hann bjuda ut honom på lunch. För det var några år sedan vi jobbade ihop. Vi har haft kontakt. Men det jag talade om för honom, vet du att du är den person som jag kan säga har betytt mest för mig i min karriär. Mm. Ja, han såg mest lite förvånad ut. Men hur man ändå ska ta tillvara och tacka för den som har sagt det. För det kan ju också vara motsatsen. Ja. Jag antar att du har upplevt det också. Att någon har sagt någonting förfluget som du har tagit, kanske i onödan, men tagit till dig väldigt mycket. Ja. Och som har gjort dig lite stressad eller osäker. Mm. Så det kan ju faktiskt gå åt andra hållet. Verkligen. Och så, vi är väl kanske ännu bättre på att snappa upp det som är negativt. Ja. Mm. Tyvärr, jag vet inte hur gammal man ska bli för att förstå. Man ska ta till sig det positiva. Lyssna på det andra och se om det ligger något i det. Mm. Men kanske inte fästa så mycket avseende vid det som vi faktiskt gör. Nej.